Okej, hur gör vi om det inte går att skylta och det är ett allmänt problem så att det gäller många bussar och trafikledningen då inte har möjlighet att hjälpa till? Här står det ej i trafik. Vi kommer in och ska fråga. Hej Peyman. Hejsan. Hej. Kan du hjälpa oss att visa hur det funkar när man skyltar med Mobitech då? Ja visst. Man väljer försvälja, omlopp. Sen trycker du på din omloppsnummer. 1095. 1095 var det i det här fallet. Ja, så trycker du på grön. Ja. Sen väntar du på din tur. Sen trycker du på turnummer. Vilken... Tur. Och så väljer man där då. Ja. Uppåt eller ner med pilen då. Ja. Ner med pilen till den man ska, eller upp då. Ja, sen trycker du på okej igen. Ja. Sen väntar du lite stund. Där kommer det. Just det, linje 579 mot Arlanda. Ja. Då ska vi titta här ute. Och sen kan du ta det en gång till för oss. Just det, nu står det 579 mot Arlanda. Om du rensar där bara, kan du visa en gång till, är du snäll. Så tar vi lite långsamt här nu då. Okay. Nu står det i trafik. Sen först börjar du välja. Tryck på F1 vi väl där. Sen trycker du på omlopp. Sen trycker du på din omloppsnummer, nummer här. Ja, i det här fallet var det 1095, men det beror på vilken man har. Ja, på det. Och så grönare. Ja, sen väntar du lite stund. Sen trycker du på F4 på tur. Tur, ja. Sen trycker du på din turnummer du ska köra. Ja, man väljer då, går ner till den som det ska vara. Så på halv nu kör där. När den är markerad så trycker man där. Sen på grönknappen här. Ja. Sen kommer din tur. Sådär ja. Jättebra. Stort tack. Varsågod.